Jag träffade en local som tyckte att jag ska ta en liten detour för att se typ en cool klippa. Och så pekar de mig åt något håll här. Men jag hittar fan ingen klippa som ska vara värd att ta en omväg för. Skulle vara här någonstans. Jag får leta vidare. Jag frågade dem vart vägen ner var. Kollade på mig som att jag var dum i huvudet. Men sen förklarade jag att det var för att jag kom på leden, bla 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 bla. Jag hade lite mer förståelse, tror jag. Ja, alltså det är ju väldigt häftigt. Det är ju väldigt häftigt här. Det är coola klipper som fan. Men jag vill ju ha den här pizzan. Det är jättehäftigt här. Oj, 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 kolla här. Kanske var den där de menar. Ja, men det måste ha varit den de menar. Kolla på den där. Wow. Ja, men den var ganska häftig. Ja, bäst att hålla i sig här. Det är ganska brant ner. Men tack locals för den fina klippindikationen. Fan, tar jag mig ner här då? Alltså, vart går leden? Jag tror att den borde vara ditåt alltså, men här vill man liksom inte klättra runt med en ryggsäck. Jag borde kunna gå upp där, va? Jag provar. Men vilken utsikt också. Satan vilken utsikt. Så här gäller det nog att hålla tungan rätt i mun. Jag vet inte riktigt vart jag ska gå här. Fan, uppåt känns säkrare. Jag klättrar upp här faktiskt. För att neråt där kändes ju ganska risky business. Men ja, storslagen natur här alltså. Det här var nog grymmare att se på väg ner än på väg upp. Annars har man ju hela den här vyn i ryggen liksom. Nu har jag ju privilegiet att jag får den i ansiktet. Men jag har fortfarande ingen aning om vart leden går. Jag har inte sett några markeringar på ett tag. Där har vi E4. Jag vet att jag ska över den. Och där har vi en trappa. Ska vi se hur vi tar oss dit då. Här går det nog bra. Klättra, ska vi kanske förlänga den här pinnen så vi ser vad jag håller på med. Jag måste säga att den här delen av vandringen hittills är nog den som jag tycker är roligast. Och som jag tycker bäst om liksom. Men samtidigt så ser jag att jag är lite stressad i mina rörelser. För att jag inte vill tappa för mycket tid. Så att det fortfarande ska finnas hopp om en pizza. Men där nere ser det ut som en trappa. Och sådana bygger man ju inte bara för skojs skull. Sådana bygger man för att någon ska ha lätt att ta sig upp och ner. Det här är ju inte värsta klättringen. Det som gör det lite svårare, det är ju den här ryggsäcken man har på ryggen. Ryggsäcken gör det... Nej, jag slog i mitt sår där, men det ser ut att ha klarat sig. Ryggsäcken gör det lite svårare. Oj, det är till och med en skylt. Predikstolen. Ja, det här kan ju vara en markering för någonting annat. En annan led. De verkar inte ha koll på Höga Kusten-leden, de här. Som var där, som jag antar var locals. Eller campingbesökare. Men... ja, här är en blå markering. Och en orange markering. Halleluja. Jag är på rätt väg. Och nu kommer ni även få se klipporna som jag precis var och tittade ner ifrån. Det kan ju vara lite spännande. Var fan håller jag kameran egentligen? Ja, där var jag. Försökte ta mig ner. Jävla härliga klippor, eller hur?
Alltså den här dagen kommer bli typ en timmes video. Så det är bara liksom för de riktigt dedikerade som kommer se vad jag har gjort. Och det är bra. Men det här är alltså dag 3 på Höga Kusten-vandringen om man går norrifrån och går i rimlig takt. Ja. Det är fan vilka klipper. Där hade man inte velat ramla nerifrån. Oj, nu är det bara halka här. Ja, alltså det var nog ändå bra att jag inte tänkte att jag skulle ta kortaste vägen ner bara. För att de här klipporna är helt sjuka. Sjukt balla. Och fan, nu har jag inte sett någon ledmarkering på ett tag heller. Men dåligt markerat när man kommer uppifrån och ner. Som den här familjen påpekade. Men jag tar en liten detour här ändå för att liksom kolla in här. Alltså, titta. Det är ju jättehäftigt. Oj, jävlar. Ja, nu ska jag skynda med det. Pizza, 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 pizza. Alltså leden gick inte här. Jag tror att den går där nere. Då tänker jag så här, ja men fan jag vill ju ta kortaste vägen. Men så kollar man på hur klipporna här ser ut. Och så inser man att det kanske är dumt för man ser ju liksom inte vad som finns där. Jag ser hur det lutar där, jag menar, det kan ju lika gärna vara så här. Så jag tror att jag tar nog snällt och går tillbaks. Jag gillar inte det här med att spilla tid alltså. Det är ju inte att komma dit en kvart innan de stänger och nöja sig med en jävla hempizza. Jag vill ju äta på restaurang, dricka öl, passa på att ladda mina batterier, skulle vara bra också. Lite genväg tar vi nog ändå. Tror ni vi tar oss ner här eller? Jo fan, här är det någon som har gått. Jag stänger nog av kameran för det här. Alltså det är ju väldigt coola berg och klippor här. Och jag hade gärna stannat och tagit in mer av dem. De är jättehäftiga. Men hoppet om pizza lever fortfarande. Titta liksom, wow! Men det går ju inte upp mot en pizza. Visst, alltså här hade man kunnat sova. Här finns en brits liksom. Kolla här. Tänk att spendera natten här liksom. Drömmen ju. Men ditåt är pizzan. Ditåt är ju pizzan. Men åt vilket håller leden? Där finns det en markering där borta. Ska jag ner här eller? Ja, där finns också markering. Ja, yes. Det finns hopp för pizzan då. Det är 3 timmar tills de stänger, troligen. Jag vet inte hur långt det är däremot. Alltså jag tror att det här är leden. Det finns liksom en markering där nere och det finns en markering där uppe. Så att den är ju inte direkt snäll om man har ryggsäck att liksom vara tvungen att hasa sig ner för det här. Det är ganska brant och man får hålla i sig ordentligt och tänka på vart man sätter sina fötter så man inte ramlar alldeles för illa. Oj, nu ser ni bara min vattenflaska som hänger och dinglar där. Men ja, där är det liksom en markering. Och här, där uppe var det också en markering alldeles nyss. Så jag ska ju gå här. Där är ju rätt. Men ja, om det här är rätt så vill jag inte vara fel. Eller vad är det man brukar säga? Fan, nu kommer jag med igen. Liksom ditåt säger jag en ledmarkering. Så ditåt. Nu är jag hungrig. Eller hungrig. Jag är sugen på varmt flott liksom. Varmt flott är det jag vill ha. Ja, jag tror fan att en liten skaderapport är på sin plats. Hur mår kroppen just nu? Jo, skavsåren känns fortfarande av, men de känns inte jobbiga direkt. De har blivit en del av mig, jag är vant med dem. Däremot så har jag på insida av höger lår fått lite skav. Jag tror
att det beror på att jag i benfickan på högerbenet har kartan. Och den är ju mjuk och sådär, men den är ju inte lika mjuk som om den inte fanns. Så att den har nog skapat en annan typ av spänning. Alltså att liksom sömmen tar i benet vid fler rörelser än vad det gör på vänsterbenet. För att, ja som sagt, insida höger lår känner jag lite skav på. Hoppas att det liksom inte blir någon sorts blåsa eller något som kommer störa mig så småningom, utan att jag kanske bara måste hitta ett annat ställe för att ha kartan, att förvara kartan på. Och vad mer? Jo, som ni märker så jag liksom skyndar mig ner för här. Och jag behöver inte säga igen vad det beror på. Ni vet ju varför jag skyndar mig ner för det här vid det här laget, minst sagt. Men nedförs är ganska påfrestande för knäna och framförallt med, ja vad kan det vara, 15 kilo på ryggen eller något. Kanske mer, eftersom vattnet är ganska fullt. 16 kanske. Så ja, jag känner i knäna. Speciellt under vänster knä. Men det är inte något sånt där som liksom bromsar mig än. Men det är definitivt något som jag ska vara lite vaksam på och hoppas att det inte är en sån lång nedstigning så att jag kommer ner och sen kan fortsätta pinna på så att jag kommer dit jag vill komma. Och jag har en deadline. Och den deadlinen är om 2 timmar och 50 minuter tills de stänger. Så jag vill ju helst vara där liksom inom 2 timmar. Så jag hinner sitta ner i lugn och ro och käka där och ladda batterier. Men fan, jag inser nu att det kanske är en ouppnåelig dröm. Jag har ju fortfarande hela Skulbergets nationalpark att gå igenom. Och det kanske är synd att hetsa sig igenom den. Ah, fan också, nu blir jag lite kluven här. Hur jag ska göra. Det har såtts ett tvivel i mig. Kanske bättre att börja med en lunch där då. Jag ska visa vad kartan säger. Jag är någonstans här. Jag har inte tagit mig över E4 nu. Så jag är någonstans där. Och då när jag har tagit mig över E4 då ska jag gå rakt ner för här. Här är Skulberget. Och sen på nästa sida. Där ser man Docksta. Så att i centimeter är det ungefär 6 centimeter från att jag har gått över E4. 7, kanske 8. Och 1 centimeter är 500 meter. Så att det är ungefär 4 kilometer från det att jag kommer över E4. Ja, i rask takt med packning och sådär om det är lite jobbig terräng. Med lite tur så är det en timme. Så att jag är en halvtimme från E4. Kanske jag till och med kan ta det lite lugnt. Eller så är det jobbig terräng så att jag inte kan ta det lugnt. Men det känns ändå som att det finns hopp för pizza ikväll. Fan vad glad jag blir. Och vet ni, jag har börjat närma mig en camping. Och jag känner lukten av skrovmål. Det är alltså flottig burgare och pommes det luktar här. Men det skulle ju på något sätt vara som att förlika sig med någonting. Lite som att ge upp. Jag tycker om att push myself to the limits. Och leva lite i ovisshet. I vissa fall då. I det här fallet underbart. Så att jag kommer alltså gå förbi en grill. Jag kommer gå förbi en grill. I hopp om att få pizza. Så får vi se om det blir hiss eller diss. Flopp eller flipp eller vad fan heter det? Pannkaka, jag vet inte. Men jag ska inte äta i grillen här. Men om de har en cola. Jag ska fan köpa en läsk. En kall läsk hade varit för jävla gott. Oj, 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 oj.
här nere i den här lilla campingbyn så finns det något som går att köpa. Som min kropp skulle gilla. Alltså jag känner lukten av flott. Så tydligt. Och det gör mig glad. Jag vet inte varför, men det triggar så mycket känslor i mig nu. Så mycket endorfiner av det här flottet. Men jag har bestämt mig för att det är Docksta kust. Ja, det är någon pizzeria i Docksta som jag inte kommer på. Kustbaren kanske inte. Som hägrar. Det är dit jag ska försöka hinna ta mig. Men finns det kallläsk här så blir det kallläsk här. Alltså jag fattar ingenting. Jag är fortfarande på Högkustenleden. Jag har inte gått över E4. Men det är någonting som heter typ Veosand som ser ut att ligga där. Då är jag jättenära Docksta. Skit i läsken för jag är så nära Docksta. Men jag är ju typ vid havet. Alltså, jag fattar ingen... Jag har alltså inte gått över... Nej, alltså det här Getsvedjeberget, det är ju där. Det ligger ju inte ens på leden enligt kartan. Jag ska ju inte gå upp och gå över E4 där. Jag är ju någonstans... Jag är ju jättenära Docksta. Vad fan? Jag vet inte om jag ska vara glad eller inte. Jag hittade en kran med iskallt och gott vatten på Veosands camping typ. Eller badplats, havsbad. Whatever. Riktigt, riktigt gott. Mycket glad av nyheten att jag är så nära till Docksta. Hoppas verkligen att de har öppet till 21. Nu är klockan 18:30. Så jag pinnar på dit. Så fort det inte blev nedförs så försvann smärtan i knäna. Så nu är det bara att köra på. Alltså fan. Jag trodde aldrig att jag skulle bli så glad av att se en skylt där det står Docksta centrum. Jag trodde aldrig det skulle göra mig så glad. Men nu är det. Och hoppas att internet har rätt i att de stänger klockan 21 och inte klockan 19. För då blir det tajt. Det blir riktigt tajt. Nu har ju liksom den här, vad ska man säga, magin avtagit av San Pedron. Jag känner liksom inte samma kontakt med omgivningen utan det är mera att jag har färskt i minnet när jag liksom kunde känna vad träden kände typ. Och nu så kan jag mer se en trädstam, den där till exempel. Och den ser ju ganska ledsen ut. Jag känner inte, men minnet som jag har av det jag kände tidigare idag gör att jag liksom kan tänka mig till vad trädet känner. Men jag kan inte riktigt känna det. Det är en stor skillnad liksom, att intellektualisera någonting och analysera och liksom se så här, det ser ut så där och så där och så där, det borde kännas så här, mot för att verkligen liksom känna det. Men jag räknar med att kommande dagar ha ökad kontakt med mitt inre i alla fall. Men så är det nog. Och nu, oj jävlar vilken fin bild, såg ni? Och nu är det här en ganska tråkig del. Man går liksom bredvid E4 och det hållet är fint. Och det hållet är väl helt okej. Men jag tror att jag ser Docksta. Och klockan är inte ens 7. Jag vet inte om man kan kalla det här för centrum, för det är typ 2 bensinmackar, en laddstation, en grill och kustgrillen då såklart dit jag ska, men det står att det är ett centrum. Här är det alltså Docksta centrum och jag tror aldrig att jag har varit så glad att komma till ett centrum. Fast det har jag nog, för jag har gjort en massa sådana här saker förut och då blir man alltid glad när man kommer till någon sorts centrum där man kan köpa mat. Men oj, jag känner mig glad och nu alltså aptiten stiger.
ska bli så gott. Hej, vilken är den godaste pizzan? Vilken är godast? Kebabpizza? Nej, inte kebab. Docksta bra. Docksta. Ja, jag tar en sån. Ni har inte öl, va? Öl? Nej, tyvärr. Okay. Vi har bara... Lättöl, så jag. Men... Ja, nej, men det är bra. Det är bra. Bara en pizza. Och äta här. Varsågod. Bäst hela världen. Tack så mycket. Alltså nu mår man. Fan, nu mår man verkligen. Alltså. Tänkte gå till Ica och handla lite, men jag vet inte om det där är Ica. Jag måste fan kolla. Ica nära stänger snart. Ja, jag ska fan gå hit. Det är på rätt väg. Det är 600 meters promenad ditåt. Det var riktigt gott. Med lite pizza. Nu lämnade jag väskan på pizzerian. Lämnade powerbank och batterierna till GoPro på laddning. Telefonen hade kommit upp i 72%. Det känns som att livet leker. Jag kollade lite på kartan för att planera vad jag ska göra idag. Jag ska nog fortsätta gå en bit. Alltså nu känner jag att jag har värsta energin. Vi har ju liksom hur... Ja, det var jävligt gott med pizza. Det var en god pizza. Alltså det var inte i klass med liksom en pizza i en större stad. Malmö, Stockholm, Luleå. Men den var ändå för platsen. Och framförallt med liksom där jag kommer ifrån just nu. Ja, det var så fint. Jag är så jävla nöjd. Och det var skönt att liksom möta så här bröder. Jag typ så bara, men kan jag lämna väskan? Inga problem. Och sen så bara, men ska jag lämna typ så skulle jag flytta. Han sa så här att jag skulle ställa väskan på insidan. Eller längre in så att den inte liksom tog upp ett bra bord liksom. Jag bara, ja, självklart. Och sen så hade jag mina grejer på laddning där, så tänkte jag att jag skulle flytta in dem. Så att de liksom skulle vara i närheten av min väska och de kanske skulle kunna ha lite koll på dem. Och när jag typ så här gick till mina grejer, han bara, de kan stanna där. Jag bara, men jag tänkte att jag skulle flytta in dem till där in bara. Han bara, här, det är inga problem. Och den där kombinationen av den här brytningen tillsammans med att han är en skön snubbe från landet i Sverige. Det var så här, det gjorde mig riktigt glad faktiskt. Och nu går jag ju in i själva Docksta. På väg till Ica som stänger snart. De ska stänga klockan 8. 20 minuter på mig. Det är 6 minuter promenad kvar enligt min GPS. Och ja. Tur att jag fick med mig mobilen. Annars hade jag 1. Inte hittat till Ica. 2. Inte kunnat betala på Ica. Oj, här spelar de fotboll. Man kanske skulle kolla in en match här. Eller kanske bara träning. Docksta. Har de något lag att räkna med eller? Kanske inte. Oj. Det var tydligen damfotboll också. Wow. Dockstas damer har man ju hört om. Eller? Har man inte det? Så där han precis in på Ica. Eller precis. De stänger om 10 minuter. Och där inne så vill man ju köpa någonting gott. Passa på när det finns en affär liksom. Men godis, nej det har jag redan så det räcker och blir över. Jag har ju redan käkat 2 godisar idag. Det jag inte har, som är omöjligt att ha med sig, det är en stycken Magnum Pink Lemonade. En Propud Pear Vanilla. En 3,5 Höga Kusten någonting. Och en kall Coca-Cola. Det var det jag kände att det här vill jag ha. Så jag tänker börja med att ta några klunkar av Coca-Cola. Titta på de här damerna som spelar fotboll kanske, vem vet. Och sen ska jag äta min glass. Men inte samtidigt som jag kollar på fotbollen som ett litet barbo. Wow, riktigt god glass alltså. Och Magnum Pink Lemon Dream någonting. Och här måste jag visa också.
Coca-Cola som det heter, den har min mammas namn på sig. Jag har tagit en liten promenad genom Docksta och nu har jag satt mig utanför Docksta skofabrik om man får tro på skylten på framsidan. Det som är kvar av min handling här, provpudd med päronsplittsmak, en 3,5 märke Höga Kusten. Den kanske jag tar med ikväll i hängmattan. Och en liten slurk av Coca-Cola med mammas namn på. Fint i Docksta. Det känns som en speciell karaktär här. Det är liksom ett litet samhälle som antagligen lever till stor del av att det finns typ några bensinmackar här. Och jag kanske inte lever av det, men det finns ju några restauranger här som antagligen går liksom runt på förbipasserande, inte så mycket locals. Tack Docksta för att du välkomnade mig med öppna armar. Bjöd på en god pizza, en liten buffé, goda drycker här som man inte kommer bära med sig. Den här kommer jag dricka upp nu. Den här kommer jag dricka lite senare. Den här kommer jag dricka ännu lite senare. Och jag tänkte sitta här och chilla en stund och bara reflektera. Tänka på dagen och dagarna och så vidare. Eftersom min mobil är på laddning på pizzerian. Eller inte mobilen, den har ju fickan så att jag skulle kunna betala. Men min powerbank och batterierna till GoPro. Det här batteriet är nästan fullt. Det var det sista nästan fulla batteriet. Det har inte varit så mycket utdelning av mina solpaneler. Lite, men inte så mycket. Men nu tror jag att jag är ungefär halvvägs. Så att vi får väl se hur det går. Ta sig fram. Jag tror jag har filmat ganska mycket idag också. Det har varit mycket tankar idag. Fan, de stängde också klockan 8. Och där satt jag som ett fån och nät av att få mina grejer laddade lite. Och drack lite läsk utanför Docksta bageri. Docksta skofabrik. Det är mycket industrier här i Docksta. Då var man här igen då, utanför Ica. Tyvärr stängt den här gången. Jag ska dricka min provpudd. Fy fan vad gott det kommer bli. Den är fortfarande lite kall. Och någon gammal bekant på Instagram hörde av sig och kände igen platsen och tyckte att hon skulle kunna ge mig lite tips och råd. Så nu har jag frågat om hon har tips på vart jag kan sova. Jag är som sagt i Docksta nu. Här, där. Och där finns ett vindskydd. En liten bit ner. Och där finns det ett som är en liten detour. Men det kanske är värt det, för det ser ut som att det liksom är brant nerför. Så det var vars utsikten. Eller så tar jag mig typ dit till någon bäck där i en skreva. Det är viktigt att det finns träd bara. Finns det träd så klarar jag mig. Och min klocka säger att det är 1 timme och 19 minuter till solen går ner. Och det blir ju inte mörkt direkt solen går ner. Men jag kanske får ta fram min pannlampa för att kunna navigera. Men det är ingenting jag inte har gjort förut. Och det är ganska trevligt att komma till en plats när det är mörkt. För då blir det som att ens intuition har lett den till en plats. Man ser ju inte hur det ser ut på platsen riktigt. Och så får man se om ens intuition tyckte att man förtjänade en fin plats eller om det är en jävla skitplats. 9 av 10 gånger så har det varit fina platser. En gång så slog jag upp min hängmatta 50 meter ifrån en järnväg. Och så började det gå godståg klockan 3 på natten. Det var en mindre bra plats. Men det brukar oftast bli väldigt fina platser när man gör så. Man vaknar upp och blir chockad över hur vackert det är. Ja, även om E4 är mellan mig och havet så är det en ganska fin vy att gå längs liksom. Så här i skymning. Och nu måste jag smaka på den här. Oj jösses, Amalia vad gott! Wow! Fan vad gott! Alltså jag är så tankad på energi nu. Pizza, glass, halv liter cola, nu den här. Kolhydrater, proteiner, fett,
you name it. Allt finns i mitt system. Och det är synd att jag inte kommer kunna gå när det är så här mörkt. För att jag hade kunnat gå en bra stund till. Nu fick jag svar av min kompis. Ska vi se vad hon säger. Hon skickar ett foto. Jag måste gå in och kolla. Vi ses. Alltså jättegulligt. Jag blev erbjuden både mat och husrum. Eller blev jag erbjuden? Nej, kanske inte blev erbjuden mat. Nej, mat blev jag inte erbjuden. Skjuts och husrum. För hon befinner sig i Örvik just precis nu. Men Örvik, det är ju därifrån jag har gått. Så jag vill inte tillbaka till. Så jag fick även ett förslag på ett jättefint ställe. Men det tar typ 2-3 dagar att gå dit. Så där kommer jag inte bo idag. Men jag uppskattar att du försöker i alla fall. Och hon skrev också något om att hon har druckit för mycket vin för att kunna hämta mig. Fan, har jag missat något? Jag höll på att missa en avfart här. Här ska jag gå upp. Man måste hålla koll på ledmarkeringar. Det är allt för många jag har missat. Här ska jag upp. Det är lite för långt att gå dit. Och till hennes försvar så skriver hon att hon har druckit för mycket vin för att kunna hämta mig och lösa det. Och jag hade ju inte velat få skjuts tillbaka till Örvik, för det var ju där jag började liksom. Men tack så jättemycket ändå. Ett full dag. Här utanför den här fina kyrkan så hittar jag precis lite info här om ska vi se, 5 toppar. Fäberget, det var ett av ställena jag hade tänkt gå till. Jag är här. Upp. Andra stället, Per Olsbo, ligger där. Per Olsbo ligger betydligt närmare. Men då har man E4 framför sig. Så då är det mycket större risk att man hör E4 än om man är här. Så det känns nog inte lika öde. Så att jag kommer nog att sikta på att gå dit. Fäberget it is. Så det blir en detour på 5 kilometer. Det kan jag kosta på mig. 145 meter stigning. Vi får se hur det känns när jag kommer till Per Olsbo. Eller när jag kommer till Kustlådan. Vad det finns för vibe liksom. Vad det är för vibe. Viben är viktig. Nu märker jag typ går och kollar på micken ibland. Vilket måste vara jättestörigt för er som kollar. Kommer vara det för mig när jag kollar på det här i framtiden. Men det är för att jag råkade trampa sönder sladden igår. Men det verkar liksom ändå ha löst sig. Det funkar. Men det kommer vara mycket mer jobb för mig i redigeringen. Synka ljudet, ja ni vet, fy fan. Högst tveksam markering. Jag kom därifrån. Här finns den här markeringen. Jag ser inget orange ditåt. Jag hoppas att det är hitåt. Men ja, man får väl chansa då. Hur länge ska jag gå innan jag vänder om det inte kommer någon ny orange markering tycker ni? Ja. Som pappa skulle ha sagt. Vilket äventyr. Jag var rätt. Och nu har jag kommit till ännu ett nedfallet träd som jag måste ta mig under. Och det är ju skitjobbigt. För då måste man liksom gå på huk och så fastnar ryggsäcken. Men nu kan jag gå bredvid trallen. Och då är det inte så mycket jag måste huka mig. Sen vad jag har i handen. Jag orkar liksom inte. Ja men det gick ju fint. Jag orkar liksom inte ta av mig ryggsäcken för att fästa den på ryggsäcken. Och här finns det inga papperskorgar. I det här stället som jag eventuellt ska gå till för att gå den här långa dituren till någonting. Så där finns det säkert en papperskorg. Då tänker jag att jag kan vänta tills jag kommer dit för att slänga den här. Titta, ännu ett välträd. Och det hade en sån här markör på sig. Tur att den inte riktigt behövs här för det finns inget alternativ på vart man ska gå. Men hade kunnat gå illa annars. Ja, ni vet hur det är. Okej, då har vi kommit till vägskälet. Per Olsbo. Det är upp för den här stigen. Några 100 meter. Men jag tycker mig höra trafik här. Så jag tror att man kommer höra trafik där också. Så jag går vidare. Sen känns det lite tidigt också. Klockan är 10:09. Det är 41 minuter kvar till solen går ner. Och sen är det ljus någon timme efter att solen har gått ner. Och imorgon kan jag ta sommaren om jag vill igen.
Så jag går vidare. Här en liten bit bort finns det en utkiksplats bara 400 meter in i skogen. Den kan ju vara värd att kolla in. Nej, jag skiter i den. Jag går dit jag hade tänkt. Inte så mycket cykel i sack och fram och tillbaka, va. Raka spåret till målet bara. Alltså, jag har ju hållit på att spela in sådana här filmer väldigt, väldigt länge. Jättemånga år. Som finns på den här kanalen också. Och någon gång så har någon frågat mig typ så här. Ja, men hur pallar du att vara den där karaktären så mycket? Och det är så här, kompis. Det här är inte en karaktär. Jag är så här jobbig. Det här är jag liksom. När jag inte tänker och när jag bara är. För att nu måste jag ju själv vara med kameran. Och kameran, den är liksom bara där för att jag ska komma ihåg hur jag är när jag är själv. Det här är så som jag är när jag tar bort mina filter. Och sen alla andra människor man träffar så har man ju någon sorts filter, man har någon sorts historia, man har någon sorts föreställningar om hur man är, hur man borde vara, vad som är okej, vart gränserna går och så vidare. Och då är det liksom någon sorts, ja men det är lite grann av en respekt till andra människor att vara lagom mycket sig själv liksom. Och det är många gånger som andra människor kanske bara är lagom mycket sig själv också. Och så blir det någon sorts stör det här vattnet som kluckar här. Ja, det får vara. Ja, det här är jag i alla fall. Och det är mycket möjligt att du inte känner igen mig. Och det är mycket möjligt att du aldrig kommer få se det här. På riktigt, i verkligheten. Och det är för att vi har en lång historia som går bakåt. Eller så har saker hos mig tolkat att jag borde vara på ett visst sätt. Eller så känns det bara mer naturligt att vara på ett visst sätt mot dig. För att jag speglar den energin som du ger mig. Och i mitt perspektiv, i mitt huvud, så är det någon sorts respekt. Att jag inte kör över det som finns etablerat mellan oss. Bara för att jag ska få komma fram till 100%. För att har man mycket ofiltrerade tankar så kan det ofta bli så att man liksom trycker tillbaks folk i sig själva. Och jag vill ju att andra ska vara så mycket sig själva som möjligt när de är kring mig. Så många gånger, väldigt många gånger, tonar jag ner mig själv. För att jag vill att de ska få möjlighet att vara med sig själva. Eller om jag inte känner dem så tonar jag ner mig själv för att jag vill veta vem de är innan jag öppnar mig. Men så här är jag i alla fall. Fan, jag noterade precis att jag hade min bakficka med avigsidan ut. Jag bar lite glasskräp eller glasspapper och glasspinnar där. Och sen när jag slängde den så råkade den vändas ut och in så den liksom hängde ut. Och då fick jag lite sån här Prison Break flashback som ni kommer ihåg den serien då. Ja, ni vet vad en ficka vänd ut och in betyder. Och så blev det som så här, oh shit. Är det någon litet skogstroll här som är på väg och ska ta tag i min ficka här? Jag bara var tvungen att vända mig om bara för att vara på den säkra sidan liksom. Man vet aldrig. Skogstroll alltså, de är ena jävla filurer. Man vet aldrig vart man har dem. Okej, jag tror att jag kanske är lite extra flummig just nu. Det kan vara så. Det kan vara så att jag är lite extra flummig just nu. Det tror jag har att göra med att det har varit en lång dag. Jag har gått i steg. Klockan säger att jag har gått drygt 24 kilometer. Och det har varit ganska jobbiga kilometer bitvis. Mycket upp och ner. Det tredje dagen jag går mellan 23 och 26 kilometer tror jag har gått de här 3 dagarna. Får se hur långt det blir idag. Det kommer bli längre än 26 om jag ska gå till det här vad den hette. Dels är min kropp trött. Nu har jag ju för sig fått i mig en massa gott. Men det tar ju liksom ett tag för kroppen att omsätta det och få in det i systemet och sådär. Så det gör mig troligen också lite trött i huvudet. Så att nu går jag en massa system till att massa energi i mitt system går åt till att processa pizzan, kolan, glassen, proteinshaken. Så att det är som att min hjärna är depraverad eller vad fan det heter på energi. Plus att den här San Pedro-upplevelsen som jag haft idag, den har ju också tagit, alltså det är ju delar av min hjärna som vanligtvis sover, eller vad man ska säga. Eller att de delar av min hjärna som kanske inte sover men att de används på ett annat sätt.
tar in, alltså det blir ju en massa intryck som man inte är van vid. Som min hjärna processar, har processat idag. Så att jag tror att min hjärna är trött. Och därför kanske jag blir ännu mer liksom så här. Ja, ni fattar. Det känns ju som att jag bara snackar goja just nu alltså. Men det blir ju ofta så när man liksom blir helt utmattad och helt slutkörd i kroppen. Jag får alltid såna här förnimmelser när... titta, en fjäril. Ser ni? Ska se om vi kan få den på bild här. Här, ser ni en fjäril? En fjäril. Nu flyger en fjäril bredvid mig här. Hej fjäril, hej. Den gillar mig tror jag. Fick lite rysningar. Jag har fortfarande lite San Pedro i kroppen tror jag. Ja, så det är en av de grejerna som jag gillar med långdistanslöpning eller den här typen av vandring. Och det är just det att när energin tar slut, när man är helt tom i huvudet, då får man oftast de här sköna, lite flummiga tankarna som man i vanliga fall inte tänker. Det är som att garden för vad som är okej och inte okej att tänka, som att den sänks. Och sen är tankarna mer fria. Smartare, vet inte, tveksamt, kanske på vissa sätt. Men det är en jävla skön känsla, även om det är av utmattning. Så är det liksom att mina tankar får roam free. Och då kommer en sån här skit ut. Som kanske kan vara intressant för någon. Det är kul för mig att se det efteråt i alla fall.